Det var en gång en jul för länge sedan då man ännu kunde se fattiga människor gå omkring på gatorna. På den tiden var det ingen skam att vara fattig, så trashankar och avsikomna stackare behövde inte hålla sig borta ur folks åsyn utan strövade fritt omkring. När den här julen som sagan handlade om närmade sig blev det som vanligt ett bakande och korvstoppande, ett fejande och putsande, ett rumsterande och paketerande och ett vansinnigt uppsving i affärsverksamheten som gjorde de rika knösarna till affärsen ännu rikare och de fattiga satarna till kunder ännu fattigare. Hersey Bonnet, Gotham Borough, is now expected to be on time. Please note that the time zone for the removed and might be subject to change. Good, you can press me up for a stick. On the source board, at high school now, we are based on the data of the people in the stacks for 4 hours. Öresunds tåg och Karlskrona, Realgångstid 18.28, inkommer strax till spår 4A. Då ser vi på mellan mig och Götsenhjul. Trafikverket utför banarbete mellan mig och Götsenhjul. Detta innebär att vi som är här mot Karlskrona vidare får bygga buss och lån. Fjärrtåg till Stockholm går en annan väg och påverkas inte av Wind. Alltså, du hör ju vad som blir bäst. Sorry? Du hör ju vad som blir bäst. Ja. Thank you.
Never.
Sänka lite bara. Ja, nej, jag gillar det, men jag är inte alla. Nej, jag kan fan inte. Bara sänka lite. Guns N' Roses. Ja, ja, det är helt okej. Talk to me. Hey, go like this. Ja. Talk to me softly. See me in your eyes. Lite lägre bara. Vilken your happy load? Ja, ja, absolut. Det är min bra glada. She got eyes of the bluest sky. Our child behind. Father tell I did a down. Thank you.
So the three hundreds are associated with greenhouses. So 302 is the greenhouses that you can. There are some that are temporary, there are some that are permanent, whatever. There is a way of being able to redirect something. I think that's right. And it was running on the server that wasn't hot. Picture doesn't go urban. I really doubt that Leo Wilson was living in the city. Life of living DC.
Yeah, kids actually really enjoy it in middle school. But thank you.
Thank you.